sak jag har kommit till insikt om det är att ibland när Gud kopplar ihop oss med vissa människor så spelar det ingen roll hur kort tid vi har känt varandra. För när vi är ett i anden, då är vi ett i anden. Det är alltså det är som att, du vet, alltså mer än blodsyskon, för det är familjen inom Guds rike. Det finns någonting i det liksom. Och det är verkligen så vi har känt till pastor Daniel och övriga församlingsmedlemmar här som vi har fått genom Guds nåd komma nära den senaste tiden. För det var först nu i januari detta året som jag och min hustru flyttade till Eskilstuna. Så vi har fått se mycket, det går jättebra för oss där ute, alla ära till Jesus. Vi växer som grupp, vi växer i kvalitet, vi lär oss Guds ord, vi förstår våra kallelser mer och mer. Ungdomarna där är fantastiska och de växlar upp och de är hungriga på Gud. Och alltså det är så underbart att se hur Gud förvandlar människor varje dag. Hur Jesus är den enda som kan ta ett trasigt och brustet hjärta och bara göra den till en helt ny skapelse i likhet med hans egna avbild. Hur mäktigt är det inte? Jag bara tänker själv liksom, hur kan det vara så att alltså hur underbart är det inte när man begrundar det, att man kan ha en levande relation med en Gud. Alltså förstår ni hur stort egentligen det är? Jag tror ändå våra sinnen är lite begränsade för att förstå hela storheten, för att se hela pusslet. Bara Gud kan göra det. Men bara den lilla tanken när den slår mig, att jag kan ha en levande relation med allsmäktig Gud. Han som har skapat himmel och jord och allt vad det rymmer. Han som fanns till innan någonting fanns till. Han som med ett ord skapade stjärnorna i himlen och allt, havet och djuren och oss människor. Kolla bara på era ögon, era organ, hur allting funkar. Honom kan vi genom nåd, genom Jesu blod ha en levande relation med. Hur underbart är det inte? Skatta er lyckliga. Skatta er lyckliga, mina syskon. Och känner vi kanske inte Jesus ännu idag, så har vi möjlighet att göra det idag. För Bibeln säger att var dag är hans nåd ny. Var dag är hans nåd ny. Han står med öppna armar, är redo att ta emot varenda en av oss som kliver inför hans tron, som säger: Jesus, jag vill ha dig. Jesus, jag vill smaka på dig. Han kommer bara till dem som verkligen vill, som är redo att ge sitt allt till honom, som öppnar upp sitt hjärta, sitt inre väsen, sin inre människa och säger: min Gud, jag vill ha dig. Där, de som har en förkrossad ande och brustet hjärta, de möter Gud alltid. Halleluja. Gud är god. Gud är god. Den hypet som är leende, för jag ser vad Jesus har gjort i ditt liv, brorsan. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Det är underbart. Det är underbart. Och en annan sak jag har tänkt på också, det är, ni vet, ibland i livet, när vi har fått tag på en sak i livet, när vi har önskat oss en sak i livet, ni kan själv relatera till det. Det kan vara lite vad som helst i era liv. Det kan vara en partner. Det kan vara ett jobb. Det kan vara en telefon, vad vet jag. En pryl, det kan vara materialistiska ting också. Vad det än må vara. Är det inte lätt hänt att när vi har haft denna saken ett tag, att vi nästan börjar ta det lite för givet. Vi börjar tröttna på det. Vi börjar inte se dess värde på samma sätt som vi gjorde första gången vi fick tag på det. Typ när vi har den nyaste iPhone, vi står och scrollar och kollar och tar hand om den, och minsta lilla repa vi får panik och allt vad det är, va? Du vet, vi tar hand om den. Nu snackar vi bara om en enkel materialistisk pryl. Men är det inte så att när någonting är nytt, när vi verkligen har fått tag på något vi vill ha, att vi tar hand om det? Men sen går tiden och sen tappar den dess värde. Och sen betyder det inte lika mycket. Och så får det inte vara, mina syskon, i saker vi skaffar oss i livet. Kolla, jag försöker påminna mig själv varje dag om den dagen när jag satt där i mitt rum, när jag bodde i ingenmansland, kallar jag det ibland, men i Skåne. Och bara så, jag måste ha den där mannen som ledare. Jag älskar liksom hur han talar och hans stora hjärta för Jesus. Och kolla, när jag står här nu, drygt 2,5-3 år senare, påminner jag mig själv om att det var detta jag önskade mig. Ser jag
När jag kollar på honom, kollar jag bara utifrån nu eller tänker jag också tillbaks. Det kan vara bra för en människa att påminna sig om det som tidigare var för att fräscha upp saker och ting i ditt liv. För att göra ditt hjärta påminn om att det var faktiskt detta jag ville ha och Gud gav mig det. För att Bibeln talar ofta om att vi ska leva i tacksamhet. Okay? Tacksamhet. Den som inte är tacksam i sitt hjärta kommer alltid vilja leta efter mer och mer. Och ju mer du får, det spelar ingen roll. För du blir aldrig nöjd, för du har inte ett tacksamt hjärta. Så är det. Därför ska vi vara tacksamma. Därför ska vi vara tacksamma. Så viktigt. Så, Pastor Daniel, jag är tacksam för dig återigen. Tack Jesus och tack Inri-teamet. Det är en ära att ha fått komma nära er och att bygga Guds rike med er allihopa. Ni gör ett fantastiskt arbete och Jesus är god. Halleluja. Amen. Yes. Jag har en fråga till er. Känn er fria att svara om ni vill. Man kan räcka upp handen om man vill. Man kan vara ute på nätet också om man vill. Men finns det någon här, tänker jag, som älskar Jesus? Amen. Come on, man. Halleluja. Underbart att se. Okej, en annan fråga. Finns det någon här inne som anser sig ha gett sitt liv till Jesus? Ja! Halleluja. Come on, man. Amen. Gud är god. Okej, bra. Det är framförallt er jag vill tala till idag om detta budskapet Gud har lagt på mitt hjärta. Känner du att du inte vill räcka upp handen kanske på någon av de 2 punkterna, så säger jag Gud kan tala till er ändå. Amen. Gud kan tala till oss alla idag. Gud kanske kan föra in oss i någonting som vi inte har tänkt på tidigare idag. Så det här budskapet är till allihopa som att få öron att lyssna med. Bara ett också. Om ni har det, spelar ingen roll. Har ni ett öra som är skadat så ska vi be för er efteråt, så kan Gud öppna upp det. Tack Jesus, för Gud lever. Ni förstår, om det finns en Gud, om han verkligen finns, så måste han bekräfta det. Okay? Om Gud inte kan svara oss, om Gud inte kan höra oss, då finns han inte. Då är han död. Men Bibeln säger att graven var tom. Jesus lever, han är uppstånden. Han lever, han är fullt levande och han är mitt ibland oss genom den heliga ande. Halleluja, tack Jesus. Och titeln för dagens budskap, som jag har döpt den till, är Under svårigheterna visar sig ditt rätta jag. Under svårigheterna visar sig ditt rätta jag. Och jag vill att ni går fram till Matteus evangeliet 26, vers 37 till 39. För er som inte har en bibel eller bibelapp, så ska vi också sätta upp den på skärmen om vi kan få det gjort. Amen. Amen. Halleluja. Kan vi bara be innan vi drar igång? Det är aldrig fel att be igen. Gud är god. Halleluja. Amen. Far i himlen. Jesus, Guds son, Herre, vi tackar dig idag, Fader, för att vi ännu en gång, Herre, kan komma inför din tron, Herre, genom din nåd, Herre. Och jag bara ber, Herre, att detta budskapet du har lagt på mitt hjärta, Herre Jesus, får vara till en uppbyggelse, uppmuntran för varenda människa som har tagit sig tiden idag, Herre Jesus, för att komma hit för att höra från dig, Herre Jesus. Jag tackar dig, Fader, och jag ber, helige Ande, att du tar mina läppar och att du tar mina ögon och att du tar mina öron och att du tar allt vad jag har och allt vad jag är och förhärligar namnet Jesus, och att du talar till församlingen. Så far i himlen, bara öppna varenda hjärta att ta emot och varenda sinne att kunna höra och förstå och begripa vad som sägs idag och vad anden vill tala till församlingen. Jag ber i Jesu mäktiga, underbara namn. Halleluja. Tack Jesus. I ditt underbara namn ber vi. Amen. Amen. Yes. Halleluja. Ni vet, i livet, när allting går oss väl, när allting bara flyter på i livet, när allting går din väg liksom med vad det än må vara, med jobbet, med tentorna i skolan, med ekonomin, vad det än må vara, när allting går väl för dig, då är det lätt att vara tuff. Då är det lätt att liksom stå och hojta och skojta och tänka, jag har det bra, I feel good, inga problem i livet. Det är lätt när allting flyter på. Men hur är vårt beteende när saker går emot oss? När saker vänder sig mot oss?
När saker inte går din väg, när du inte får din vilja igenom, hur är ditt uppförande då? Hur är din karaktär då? Vad kommer fram ur ditt inre i de stunderna? Det är en fråga jag vill vi alla ska begrunda och tänka på idag. För en sak jag har lärt mig i livet är att det är jätteviktigt att man rannsakar sig själv varje dag. Att man begrundar sig, att man kollar, hur har min dag varit idag? Vad har jag gjort som har varit bra? Vad har jag gjort som har varit mindre bra? Om vi aldrig tar itu med saker i våra liv, så är det lätt hänt också att vi aldrig är villiga att förbättra oss och förbättra våra svagheter och det vi behöver jobba på. För vi har alltid någonting att jobba på. Amen. Amen. Så jag tänker till exempel när jag var ung, då spelade jag fotboll. Och jag minns de gångerna när vi spelade flera matcher i rad och vi krossade allt motstånd. Vi krossade allt motstånd. Vi var duktiga grabbar liksom. Samlade från olika kanter och hörn i förorterna i Landskrona. Och vi var fantastiska. Och det var... Jag minns ännu idag. Det är som att jag känner doften av det liksom. Hur vi var i omklädningsrummet och gräs över hela kroppen och lera. Och vi kramades och vi firade och vi bara applåderade varandra. Och vi stöttade varandra. Vi sa vilka grabbar vi är. Vi har gjort detta tillsammans ute på plan. 11 man liksom. Så som det är på fotbollsplanen. Och sen minns jag de stunderna. Då vi hade torskat en match. Sen blev det 2. Sen blev det 3. Sen blev det 4. Och samma grabbar som stod där och skuttade och hoppade, du vet alla de här grejerna man gör i omklädningsrummet som grabbar. Och samma grabbar hade nu plötsligt en helt annan inställning. En helt annan mentalitet. Nu började vi istället anklaga varandra. Du är sämst på det du gör. Du där kan inte ens passa bollen. Dina skott, det är de sämsta. Och vi började hacka på varandra. Varför är frågan? Jo, för nu flöt inte allting på. Förstår du, det är jättelätt att snacka när allting går vår väg. Men genom motgångarna, genom svårigheterna, där kommer det riktiga fram. Och det fick vi erfara. Och det är en bild jag påmindes om nu när jag förberedde denna predikan. Och det är lite samma sak i vårt andliga liv, tänker jag. För det finns perioder då vi vandrar starkt med Gud. Ni måste förstå en sak. Gud, han lämnar aldrig oss. Jesus gav oss ett löfte om att han är med oss in till tidens slut. Det är någonting vi kan leva på. Jag älskar de orden, för de orden ger mig trygghet. Jag vet att vad jag än behöver gå igenom i mitt liv, vad jag än behöver erfara i mitt liv, så vet jag att min Gud är med mig in till tidens slut. Han släpper aldrig mig. Han är trofast. Han är lojal. Han är ingen annan lik. Det finns ingen som min Jesus och som din Jesus, som du känner honom så som jag har lärt känna honom. Men det finns ingen som honom. Han är så god, han är så underbar. Men det kan vara så att när vi har medgång i vårt andliga liv, liksom när vi känner Guds närvaro över oss och allting vi ber om får vi, och allting, du vet, allt vi pekar på, vi lägger händerna på de sjuka blir friska, vi får bara smaka så mycket på himlen. Och då är det lätt att spänna sina andliga muskler och säga, du vet, jag är Guds barn. Men sen kommer perioderna då vi dras ut i öknen, då det är torrt, då det är torftigt, då vi bara kämpar för att få smaka på en vattendroppe från himlen. Det är inte att Gud har dragit sig undan. Han drar sig inte undan, han är alltid där. Men han tillåter oss att gå igenom prövningar och svårigheter. Men en sak, och det har vi ofta talat om, vi vet att för de som älskar Gud samverkar alltid det bästa. Så när du går igenom svårigheter så ska du också då veta att Gud låter detta ske för din skull och för hans syftes skull givetvis. Men han måste ta dig ut i den här öknen för att kunna få sin vilja igenom just för ditt liv. Så bra. Och när vi då går igenom de här ökenperioderna, hur återigen är vår reaktion då? Är vi lika tuffa? Är vi lika kaxiga? Är vi lika glada? Hur uppför vi oss gentemot våra vänner och arbetskollegor? För det är lätt att prisa Jesus och tala om hans nåd och godhet.
när allting tycks gå väl i ditt liv. Men står vi på samma sätt när allting går emot oss med upplyfta händer och säger tack Jesus, tack för du vet vad som är bäst för mig. Fast jag inte fick det där, tack Herre för du vet vad som är bäst för mig. Jag litar på dig, jag älskar dig, jag står fast vid dig så som du har stått fast vid mig. Har vi den inställningen? Det är det vi måste tänka på, mina syskon. Och jag tänker så här. Det är många berättelser i Bibeln som man kan relatera till. Men jag gillar att ta det största exemplet själv. Så låt oss kolla på Jesus. Vad hade Jesus för karaktär? Vem var Jesus? Hur uppförde han sig? Och då tänkte jag läsa just från denna texten som vi har lagt upp här. Det står så här från Matteus 26, vers 37 till 39. Han tog med sig Petrus och Zebedeus båda söner. Och han greps av sorg och ångest och sade till dem: min själ är djupt bedrövad, ända till döds. Stanna här och vaka med mig. Han gick lite längre fram, föll ner på sitt ansikte och bad: min far, om det är möjligt, så låt den här bägaren gå förbi mig. Men inte som jag vill, utan som du vill. Och det är lite de orden jag vill att vi fastnar på. Just de där sista orden som Jesus säger i den här versen till Fadern. Inte som jag vill, utan som du vill. Och jag säger till er, inte som vi vill, utan som han vill. Detta ska varje kristen, var och en av oss som har sagt att vi har gett vårt liv till Jesus, måste veta en sak. Inte som du vill, utan som han vill. Detta är vad som gäller om du ska tillhöra Jesus. Detta är hans ordning som han har bestämt. Och man kan ju tänka så här. För att vi vet att den här versen, innan detta, så detta var i Getsemane, och vi vet att efter denna händelsen så gick Jesus ju och korsfästes för min och din skull. Han bar våra synder, han bar våra sjukdomar, han bar våra förbannelser. Och det sägs till mig att han var oigenkännlig. Jag kan inte ens tänka mig liksom idag när vi ser på något klipp hur en människa kanske blir brutalt mördad på nyheterna. Jag tror inte ens vi kan föreställa oss hur mycket värre Jesus hade det. Hur de verkligen in i sista minuten till sista blodsdroppen liksom bara plågade honom och torterade honom. Och allt för min och din skull. För min och din skull. Och Filipperbrevet 1:29 säger: ni har ju fått nåden att inte bara tro på Kristus, utan också att lida för hans skull. Och många gånger känner jag kanske att allting kan flyta på bra och vi vandrar starkt med Gud, men när det kommer just till det här med svårigheter och lidanden och allt vad det är, så har vi kanske en tendens att dra oss undan. Vi kanske inte är lika villiga att gå igenom de där svårigheterna som vi får möta som Guds barn. För det får vi alla göra. Men vare sig vi vet att Jesus själv sa ju, han sa: här i världen får ni lida, men bekymra er inte. Vi har övervunnit världen. Amen. Så han har redan sagt till oss: ni kommer att få lida på jorden, men bekymra inte er, mina barn, för jag har övervunnit världen. Om vi bara förstod vem vår Jesus var, att han är den som håller i sin hand och bär detta med oss var vi än går, så hade vi haft en helt annan mentalitet och inställning till saker och ting i livet. Men många gånger tror jag att vi som kristna har lätt för att glömma vem vår Gud är. Vi glömmer bort han i de svåra stunderna och ser oss själva i vår kraft, i vår styrka, i vår lilla kropp, och glömmer att allsmäktig Gud och Far är den som gör saker genom oss, att han är den som går framför oss, att han är den som leder oss och styrker oss och håller oss i våra händer. Amen. Men när du valde att säga ja till Jesus, så valde du i samma veva att säga nej till dig själv. Ingen kan följa Jesus utan att förneka sig själv först. Ingen av oss. Du måste vara helt underordnad hans vilja. Annars kan du inte följa honom.
Kanske är därför många har problem med att få se allt från Gud och komma in i den väg Gud har ansett just för dem. För att vi har lätt för att glömma, vi har lätt för att inte gå fullt ut med honom. Vi begränsar honom genom att inte gå den väg han har fört oss in i. Det är fortfarande min vilja. Det är fortfarande lite som jag tycker. Därför går det inte. Men se det som så här. Livet med Gud, hur ska jag likna det med? Se det som en arbetsplats. Du är på jobbet. Du går på en intervju. Du får prata med dem. De kollar vem du är. Frågar ut dig lite. Och sen erbjuder de dig ett kontrakt. Och de säger till dig: om du vill ha det här jobbet hos oss, så kräver vi detta av dig. Och så ger de dig instruktioner. De ger dig arbetsuppgifter. De säger till dig vad du ska göra på jobbet och vad du inte ska göra på jobbet. Går du med på dessa villkoren så är jobbet ditt. Och på samma sätt är det när vi tar emot Jesus i våra liv. Kom ihåg att på arbetsplatsen så kanske det förekommer att vi faktiskt gör misstag. Vi felar. Ibland lägger vi ut en order fel. Ibland lägger vi en etikett fel. Ibland, vad det än må vara, vilken arbetsroll vi än har, men vi kan fela. Men likväl så visar chefen oss på arbetsplatsen: det är okej, bara förbättra det till nästa gång. Och på samma sätt är det med Gud. Vi kanske trampar snett ibland. Vi kanske gör misstag. Det förekommer. Men har vi ett ödmjukt hjärta, vänder vi oss om till Gud och ber om ursäkt, så håller han oss kvar. Amen. Men skulle vi förneka honom, skulle vi på något sätt hela tiden vara upproriska mot honom, så har han inga problem att kasta iväg oss. För låt mig säga en sanning, och det är inte mina ord, det är Bibeln som säger det. Han talar ju i Johannes uppenbarelse om varm eller kall. Gud vill inte ha oss ljumma, förstår ni? Amen. Gud vill ha oss brinnande. Gud vill ha hela ditt hjärta. Han är inte, hör mina ord, han är inte intresserad av att ha halva dig, 80% av dig, 99% av dig. Det där vill han spy ut. Han vill ha 100%. Amen. För han har skapat dig och han äger dig. Och han kräver detta av dig, såvida du har sagt: jag vill ha dig Jesus, jag ger mitt liv till dig Jesus. Då kräver han detta från dig. Precis som chefen har rätt att kräva att du gör precis vad han eller hon beordrar dig på din arbetsplats. Detta kravet har Gud på oss. Och jag vet att det krånglar många gånger, just för att vi går vår egen väg. Och så undrar vi: vad är felet? Vad har jag gjort för fel? Förstår ni? Liksom, många gånger när jag rannsakar mig själv, så jag vet ju att Gud aldrig kan göra fel. Gud kan ju aldrig göra fel. Så jag kollar alltid på mig själv. Jag måste ha kanske gjort någonting längs med vägen. Eller så har bara saker gått snett med andra människor. Men det är ju aldrig Guds fel. Någonsin. Det är min tröst också i allting. Halleluja. Är ni kvar här? Amen. Tack Jesus. Så det är detta han kräver, och det är detta han förväntar sig från sina barn. Ni vet, många gånger har vi en bild av att Gud, liksom livet med Jesus, det är underbart, och det är kärlek, och det är nåd, och det är glädje, vilket det är. Amen. Jag har aldrig i hela mitt liv, jag levde 25,5 år drygt utan Jesus. Jag var så rutten. Jag var så död. Jag mådde så dåligt. Jag hade ett sken av glädje. Jag hade en utstrålning av att allting är bra. Men innerst inne var jag död. Liksom allihopa är döda som inte har Jesus. Amen. Vem det än må vara. Jag bryr mig inte hur mycket pengar du sitter på. Hur vacker du är. Jag bryr mig inte. Skryt om dina jobb, skryt om dina resor. Om du inte har Jesus är du fullständigt död. Amen. Det gäller oss alla. Utan honom finns det inget liv. Den som har sonen har livet. Amen. Den som inte lyder sonen, över honom ska Guds vrede bli kvar.
Det är Guds ord. Och så han ger oss denna glädjen, han ger oss denna kärleken. Alla vi som har mött Jesus vet hur han har förvandlat våra liv. Hur han tog oss från döden till livet. Vi vet om detta. Men det som jag tänker framföra idag och trycka på lite idag, det är att vi inte på något sätt ska gå runt med mentaliteten att det kristna livet ska vara ett tryggt och bekvämt liv. Amen. Ni förstår, en kristen, han söker inte det bekväma och det trygga livet. Han förmedlar det. Amen. Genom sättet han är, genom sättet han talar, genom sättet han uppför sig på. Folk ser den här mannen, den här kvinnan, de är stabila. Amen. De har någonting vi inte har. Vi vet att vi kan anförtro dem allt. Vi vet att vi kan lita på dem. Vi vet att de är lojala. En kristen förmedlar trygghet. Men han söker aldrig det bekväma och trygga livet. Han är villig att fylla ut Kristi lidande. Han är villig att ta sig an allt det Gud har i förvar åt honom eller henne. Amen. Det är definitionen av det kristna livet. Amen. Halleluja. Amen. Ni förstår, att komma till Jesus, det är gratis. Men att följa honom, det kostar er allt. Amen. Så frågan är, vill ni följa honom? Ja. Bästa uppfyllning jag har hört länge. Nej, men du vet, låt mig vara ärlig, för vi tänker många gånger, du vet, pappa Gud, du vet, Jesus är god, halleluja, känsloupplevelse och... Det är inte fel, okej, amen, han är god, du vet. Men det finns en annan sida av myntet. När vi har tagit emot honom, när vi har gett vårt liv till honom, då börjar vår vandring med honom. Yes. Verkligen. Och vi ska inte vara klena, du vet. Vi är Guds barn. Det står i Bibeln att vi inte har fått anden som är av världen, utan anden som kommer från Gud, för att vi ska veta vad vi har fått av Gud. Amen. Vet du vad du har fått av Gud? Amen. Har du Kristi sinne? För har vi det, då är vi inga veklingar, då är vi inga kycklingar. Vi är lejon och lejoninnor. Vet ni vad lejon gör? De går runt i djungeln och de behöver aldrig kolla till vänster och höger för att vara rädda av att något annat rovdjur ska fälla dem. Nej, alla andra rovdjur är rädda för dem. Come on, man. De går med värdig takt. De är beklädda. De är trygga i sig själv. Och det är detta Gud har kallat oss till. Och det är detta Gud vill ge dig. Och det är detta Gud kommer föra in dig mot ju närmare du kommer honom. Men framförallt när du börjar förstå vem du är i Kristus Jesus. Halleluja. Yes. Tack Jesus. Jesus säger i Lukas evangeliet 9:62: Den som sätter handen till plogen och sedan blickar bakåt passar inte för Guds rike. Vad betyder det egentligen? Han menar med andra ord, den som gör sig redo för att arbeta och sedan vänder blicken bakåt eller låter sig lockas av något annat, han passar inte till Guds rike. Han kan inte tjäna mig. Så säger Jesus. Du kan inte tjäna honom. Det går inte. Det krävs en fullständig överlåtenhet. Fullständig. Det är det enda som funkar. Ta ditt kors varje dag och följa honom. Ni kanske tycker det låter tufft. Är jag för hård, eller? Nej, det är jättebra. Det här är Guds hus. Här predikar vi sanningen. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Det står i första Petrusbrevet 4:13: Nej, gläd er ju mer ni delar Kristi lidanden. Då ska ni också få jubla och vara glada när han uppenbarar sig i sin härlighet. Ni förstår, det är en sak att gå till korset, men det är en helt annan sak att hänga på korset. Alla kan gå till korset. Men kan du hänga på korset? Paulus säger, jag är korsfäst med Kristus. Amen. Vad betyder det att vara korsfäst? När du är korsfäst betyder det att du hänger på ett kors och du kan inte röra dig längre. Du är fast på det korset. Du är inte kapabel till att göra det du längre vill, för du är korsfäst. Paulus sa, jag är korsfäst med Kristus och nu lever inte längre jag, utan Kristus lever i mig. Och det liv jag nu lever i min kropp, det lever jag i tron på Guds son som har älskat mig och utgivit sig för mig. Så, är vi de som har gått till korset, eller är vi de som hänger på korset? Stor skillnad. Stor skillnad. Det är så lätt i livet att ge av sitt överflöd.
Det är så lätt. Jag tänker på den här fattiga änkan liksom, när fariseerna kom, du vet, med sina snygga mantlar och du vet, de hade alltid hedersplatserna och inför folkets ögon så var de ju bara så underbara, de var bäst liksom och de fick all uppmärksamhet. Och du vet, de offrade öppet liksom för att alla ska se att de ger och de gillade att hålla långa tal och du vet, det handlade bara om människor. Sken av gudsfruktan. Ett sken av gudsfruktan. Men så kollar Jesus och pekar på den där fattiga änkan som kommer med 2 kopparmynt. Det var på den tiden värt några ören. Och han sa, sannoliken jag säger till er, hon har gett mer än alla dem, för hon gav allt vad hon hade. Amen, så var det. Så var det. Och hur förhåller vi oss då i vårt liv till Kristus? Begränsar vi oss själva för Gud? Eller ger vi honom verkligen vårt allt? Ger vi honom vårt allt? Allt vad vi har, allt vad vi äger. Han är intresserad av allt som berör dig. Missförstå inte mig. Min Jesus, han är en kärleksfull Gud. Min Jesus, din Jesus älskar dig mer än någon människa någonsin kan älska dig. Innan du blev till visste han redan allt om dig. Benen i din mammas mage var inte osynliga för honom. När han skapade dig. Han vet allt om dig. Innan du föddes visste han redan hur alla dina dagar skulle se ut. Han vet allt om dig. Men vi måste också veta vad det innebär att följa honom. För ibland tror jag att vi inte tänker på det riktigt ordentligt. Och jag tänker så här. Hur uppmuntrar jag mig själv? Liksom, vad är det jag bär på? Vad är det jag liksom gör för att hela tiden kämpa den här trons goda kamp som Paulus talar om? Jag påminner mig ständigt själv om att det här livet på jorden, det är väldigt kort. Jämfört med evigheten som aldrig tar slut, säger Bibeln. Det finns en himmel för de som följer Jesus och lyder honom och håller hans bud och har fått förlåtelse genom lammets blod. Halleluja, tack Jesus. Men det finns också ett helvete för de som väljer att leva ogudaktigt och inte hålla Guds bud. Och vare sig du är i himlen och får regera i härligheten i evigheters evighet, eller om du är i helvetet och får brinna och slaktas och torteras dag in och dag ut i evigheters evighet, så har vi alla något gemensamt. Och det är att vi alla står inför en evighet. Vad gör vi då med denna korta tiden vi har på jorden? Vad gör vi med denna korta tiden vi har på jorden? För att ibland känns det som att vi investerar alla våra poletter på denna korta tiden. På detta jordiska. Vi är så jordligt bundna. Och det är inte värdigt när vi är Guds barn. För Guds barn, de har saker i ögonen för himlen. För det som komma skall. De är inte bundna vid det jordiska. Utan riktar sina blickar mot det osynliga. Mot det som aldrig ska ta slut. Och det är den mentaliteten vi måste bära. Det är det vi tänker på när det är svårt. Jag vet att vi upplever, missförstå inte mig. Jag vet att vi alla kan uppleva svårigheter. Jag kan inte veta vad allihopa har gått igenom sedan ni var små barn. Och jag är säker på att ni har blivit orättvist behandlade. Och ni har fasanfulla historier i bakgrunden. Vi alla har blivit sårade i våra liv och förstörda och trasiga. Jag vet. Men Jesus kom ju för att hela oss från alla dessa såren. Men vad det än är som tynger dig, så hjälper det inte. Låt mig säga dig, det hjälper inte att vi klagar. Hur bearbetar vi sorgen? Hur tar vi hand om våra brustna hjärtan? Jag skulle vilja säga, lev i tacksamhet. Hur ont det än gör, vem som än har sårat dig, hur vidrigt de än har behandlat dig, lev i tacksamhet. Amen. Allt du behöver är Jesus. En vis man sa en gång till mig, han sa att klaga det är som att gunga. Man går fram och tillbaka men kommer ingenstans. Amen. Amen. Och det var jättefina ord, för jag kommer ihåg dem ännu idag. Det är faktiskt så. Att klaga, det gör det inte gott. Det gör det inte gott.
Det gör dig missmodig, det gör dig frustrerad. Det samlar agg i dig, det samlar hat och bitterhet. Och en bitter människa kan inte känna Gud fullt ut. För det är alltid något ogräs där som du har sått i ditt inre, som du har tillåtit dig att så. Och det begränsar din vandring med Gud. Det begränsar Guds planer för dig i ditt liv. Gud har kallat dig till att vara ett ljus ute i världen. Ett ljus som är uppe på bergen, så att du syns för allas ögon. Det är detta Gud har kallat dig till. Men ska du gå runt och bära på bitterhet och klaga på ditt förflutna och allt vad som har varit, återigen, jag vill inte låta okänslig, det är ju absolut inte. Jag ger er bara en bild av att det inte är bra för er att bära på detta. För att ni kommer inte kunna växa med Gud då. Ni kommer tynga ner er själva. Och istället för att gå från härlighet till härlighet som Bibeln säger, så sjunker ni bara djupare och djupare ner i den här dalen, ner i den här leran. Och så står vi där trasiga och brustna och gråter ut och säger: Gud, var är du? Gud, Gud, var är du? Gud är där han alltid har varit. Var är vi? Amen. Var är vi? Sant. Galaterbrevet 1:10. Om jag fortfarande ville vara människor till lags, skulle jag inte vara Kristi tjänare. Så starka ord. Du vet, när vi kommer nära Jesus, när han har erövrat vårt hjärta, så kan vi inte vara tysta längre. Det kommer att synas. Det kommer att höras att du nu är en ny skapelse. Och då ska alla komma och börja ha åsikter om dig, och tala om dig, och säga det ena och andra, och ljuga om dig. Men vi får inte låta detta vara en anledning för att begränsa oss. För att stoppa den framfarten. För att stoppa den vägen Gud har förberett för var och en av oss. Vad ska Jesus säga då? Vad skulle Jesus säga? Vad sa Jesus? Tänk att han som är 100% Gud och 100% människa när han kom till jorden, han som kom i köttet. Tänk att han har skapat allt. Och han sitter med förbrytare. Han sitter med föraktare. Och de spottar på honom. Och de hånar honom. Och de misshandlar honom. På ett ord kunde han hämta hur många legioner med änglar han ville och förgöra allt och alla. På ett ord. Men nej, han kom hit för en uppgift. Och du, min kära broder och syster, har också en uppgift här på jorden. Du är inte skapad för din egen vilja, för ditt eget syfte. Du är skapad för Guds vilja och Guds syfte. Och Gud vill använda dig. Och Gud har en plan för dig. Och Gud vill förhärliga sitt namn genom dig. Det är det han har i förvar åt dig. Halleluja. För när Jesus har tagit oss, då spelar det ingen roll längre vad människor säger. Det är det vi vet. Det spelar ingen roll längre vad människor har för åsikter. För när du har fått ett levande möte med Gud och har fått se honom och ta på honom, då vet du, detta är på riktigt. Då spelar det ingen roll längre vad människor säger till dig. Du kommer att köra, du kommer att fullfölja ditt lopp. Men så möter vi de här svårigheterna som vi har talat om på vägen. De som försöker förhindra oss från att gå med honom. Och det är dessa jag vill tala om idag, som jag har lyft fram. Låt dem inte stå i vägen mellan dig och Gud och det han har lagt fram inför dig. För det är så här att om vi talar bara ur situationen, hur den ser ut idag i världen. Och det kanske inte är det populäraste att tala om. Men världen, som Bibeln säger, den går mot sitt slut. Sant. Jesus sa på den sista tiden så kommer rike resa sig mot rike. Folk mot folk. Det kommer bli svält och hungersnöd. Alla dessa sakerna har han sagt kommer hända. Det är vi medvetna om. Om man tänker, men det är jobbigt att höra detta, jag vill inte höra det. Men tacka Gud för att han förvarnar oss om det. För att vi förbereder oss inför det. Fly inte från problemen, möt dem istället. För då stärker du din inre man och din inre kvinna när du förbereder dig för någonting. Det är som en fighter, du vet. Innan han går en match, vet ni hur mycket träning han lägger på just den specifika matchen? Pastor Daniel som har varit ex-boxare, vet. Ex-fighter, liksom.
De tränar och tränar och tränar just för den där stunden. Och på samma sätt så gör du gott för dig själv. Att du förbereder dig själv för den fighten vi går in i. För världen kommer inte bli en tryggare plats. Världen kommer inte bli en vackrare plats. Den blir mörkare och mörkare. Men där Guds barn är, där bryter ljuset fram. Amen. Där Guds barn är. Och du vet, ibland går vi in med den här inställningen inför de här omständigheterna som väntar i världen. Du vet, det är så mycket hot och krigsrykten och sånt. Och så är vi rädda och bekymrade. Vad var det Jesus sa till oss? Han sa, oroa inte er för något. Tappa inte modet. Låt er inte bekymras för någonting. Kom ihåg, han har övervunnit världen. Tror ni inte att det finns ett beskydd från himlen över Guds barn? Tror ni det är förgäves att ni har gett era liv till Jesus? Han vet att rädda den rättfärdiga ur döden och svårigheterna. Men får jag bara vara ärlig och tala från mitt eget hjärta? Jag tycker om det här för att, missförstå inte mig. Jag vill inte se våld, jag vill inte se elände, jag vill inte se krig. Det är inte det jag talar om. Men jag vet att det är under de svåra stunderna när vi kollar igenom Bibeln hur Guds mirakel har fallit, så har det alltid varit genom omöjliga situationer som människorna betraktar det som. Genom omöjliga och svåra situationer. Det har alltid varit så. Ni vet, den som känner till sin destination, han har ingenting att frukta. Vet du var din plats är? Vad har du att vara rädd för? Om du inte vet det, då betyder det att du inte har förstått det än. För den fullkomliga kärleken driver ut rädslan. I första Johannesbrevet 5:13 står det: detta skriver jag till er för att ni ska veta att ni har evigt liv. Ni som tror på Guds sons namn. Att ni ska veta att ni har evigt liv. För att det är en sak att säga att du har det, men det är en helt annan när du vet att du har det. Det visar sig på din attityd. Det visar sig på din framförhållning. Det visar sig på allt. I Jeremia 51:46 så står det så här. Jag bara fick detta ordet från Gud. Tappa inte modet och frukta inte de rykten som hörs i landet. Även om ett rykte kommer ena året och ett nytt rykte nästa år. Även om våld råder på jorden och härskare står mot härskare. Gud säger till oss, vad ni än tvingas se, vad ni än tvingas gå igenom, frukta inte, för jag är med er. Tänk istället hur vi ska få nåden att förhärliga hans namn inför dessa tider vi kliver in i. Men det gör det inte gott om du förnekar dem. Om du varje gång hör det här svåra och eländiga och bara låtsas som att det inte finns, det gör det inte gott. För sen när smällen kommer så faller du som denna världens människor. Istället för att ha rustat upp dig för den fight vi ska in i. Om Herren strider för oss, vem kan vara emot oss? Vem kan vara emot oss? Vem kan rubba oss när Guds ande är över oss? Vem kan stå emot vår styrka? Vem? Men allt som ofta så tänker jag på, den senaste veckan har Gud talat så mycket till mig om Gideon. Och jag vet inte om ni har läst ur Gideons bok, men du vet, många gånger tänker vi så här. Vi tänker, men jag räcker inte till. Jag har inte vad som krävs för att göra detta. Bra, då har du förstått det. För det är precis så det är. Ingen av oss räcker till. Ingen av oss har de rätta verktygen för att klara av det Gud har kallat oss till. Men han har det. Han har det. Ni vet Gideon. Han var ju en man. Han var en tapper stridare, står det. Och han sa så här till Gud. Han sa, min Gud, hur ska jag kunna frälsa Israel? Hur är det möjligt? För att Gideon han var det står i Bibeln, av den obetydligaste ätten i Manasse. De som var minst värda, okej? Så han tillhörde den mest obetydliga ätten i Manasse. Och inte nog med det, så står det att han var den yngste i sin fars hus. Vad innebär det att vara den yngste i sin fars hus?
Det innebär att när man hade den positionen som yngste i fars hus, det betyder att man inte var kapabel och förmögen till att samla folk till ledarskap. Att sätta människor under sitt ledarskap. Bra! Hur många gånger har vi inte stått där själva? När vi känner oss otillräckliga. När vi känner att vi står, liksom att vi saknar de rätta verktygen och medlen för att klara av det Gud har kallat oss till. Många har säkert gjort det. Om ni inte har gjort det än så kommer ni få se det. Men så var det för Gideon. Men Gud sa, vad sa han till honom? Jag är med dig. Amen. Jag är med dig, sa Gud till Gideon. Liksom han säger till dig idag. Jag är med dig. Var du än går, var jag än sänder dig, lita på att jag är med dig så ska du få framgång i det du gör. Bara lita på mig, för striden är Herrens. För när Gideon fick gå ut och spana på fiendelägret, ni förstår, när vi läser Bibeln, försök föreställa er. Läs inte bara. Försök föreställa er bilderna också. Försök se bilden framför er hur det såg ut. För när Gideon gick ut för att spana på fiendelägret, så står det att fiendens styrkor, alltså de var talrikare än gräshopporna. Det står att deras kameler var oräkneliga. Lika talrika som havets strand. Ni förstår, det var en armé. De här amalikiterna, midjaniterna och österlänningarna som de var. Det var en fasansfull armé. De var så många män. Så många, du kan inte ens räkna dem och deras djur och allt vad det är. Gideon fick gå ut och se en skymf av det. Och han sa, dessa ska du slå som en enda man. Så vad hände egentligen? Gideon fick ha med sig 22 000 man. Föreställ er. 22 000 man. Det är ingenting jämfört med fiendestyrkan. Vet ni vad Gud säger? Gud säger till honom, jag vill inte ha så många, för jag vill inte att israeliterna ska ta åt sig av äran, att de berömmer sig av sin egen styrka. Han sa, ta ner det där folket, jag vill inte ha så många. Så Gideon tar ner 12 000 man, så han har 10 000 kvar. Herren sa fortfarande, det är fortfarande för många. Efter andra instruktioner från Gud så återstod det 300 man. 300 man. Amen. Dessa fick Gideon gå ut med. Jag tänker inte berätta hela historien, läs den är underbar. Men jag kan säga så här. De krossade fiendestyrkan fullständigt och de behövde inte ens ha med sig vapen. Varför? För Herren stred för dem. Amen. För Herren stred för dem. Och jag vill att vad du än kliver in i framtiden, vad Gud än leder dig mot i din framtid, tacka inte nej. Även om du går igenom öken, även om du går igenom svårigheter, även om det känns tufft, för det kommer det vara. Vad du än kommer gå igenom, tacka inte nej till Gud, för att när du går igenom en svårighet så är det för hans högre syfte för dig. För han håller på att bereda någonting åt dig. Han håller på att göra någonting just för dig så att hans namn får åter bli känt. Så hans namn kan få förhärligas i vårt land Sverige som behöver Jesus mer än någonsin. För vi behöver Jesus i Sverige. Amen. Allt förmår vi genom honom som ger oss kraft. Allt kan du uträtta, allt kan du göra genom hans styrka. Av oss själva är vi ingenting, som vi hörde tidigare idag. Men med honom, med hans liv i oss, är vi allt och mycket mer till. Tack Jesus. Halleluja. Och du vet, vi kanske inte har förstått alla bitar än. Vi kanske inte har uppfattat allting. Och ibland är det svårt, ibland står vi där ovetandes. Vi är helt enkelt oförstående. Har någon här inne ibland bara blivit förvirrad och tänkt, vad händer i mitt liv? Vad menar Gud? Det finns några stycken. Men jag gillar att citera det är inte meningen att det ska vara en fotbollsundervisning idag. Jag pratade lite om fotboll tidigare, men det var en fotbollstränare, om några gillar fotboll, han hette Wenger. Han var en tränare i en stor klubb, Arsenal, i många år. Och han sa något mycket fint faktiskt en gång. Han sa så här, du vet, hans lag var ett lag som var kända för att göra många mål. Och då frågade reportern honom en dag, för att det hade gått flera matcher i rad och de hade inte gjort ett enda mål. Och då sa reportern till honom, Mr. Wenger, är du inte orolig för ni gör inga mål?
Tänk dig att vara tränare för ett lag som alltid gör mål. Alltså, är du inte orolig för ni gör inga mål? Vet ni vad han säger till honom? Alltså, jag är inte orolig. Alltså, jag skulle faktiskt vara orolig om vi aldrig kom till avslut. Men i och med att vi alltid kommer till avslut och skapar lägen, så kommer också målen till slut att komma. Amen. Och på samma sätt är det i vår vandring med Gud. Vi kanske inte alltid förstår allt. Vi kanske inte alltid får tag på allt och hum och förståelse om allting Gud leder oss mot. Men jag säger till dig, älskade broder och syster, fortsätt att gå. Det handlar inte om hur snabbt du går, det handlar om att du går. Gå i snigeltakt. Det viktigaste är att du inte stannar upp och vänder om och lämnar Gud. Utan fortsätt att gå. Bara gå. Bara gå. Och lita på att Gud är den som för dig framåt. Halleluja. Amen. Tack Jesus. Halleluja. Vi ska alldeles strax avsluta. Och jag vill bara ge dig ett ord att tänka på. Du kanske känner liksom att du en gång i tiden, beroende på hur länge du har vandrat med Herren, eller nyligen, eller vad den har varit. Jag vill bara påminna dig om den dagen du gav ditt liv till Jesus. Under de tårarna, de häftiga tårarna. Under de svårigheterna, under de plågorna. Minns du den dagen när du gav ditt liv till Jesus? Hur du ropade om hans nåd, hur du ropade om hans hjälp. Och att du står här idag för att han faktiskt bönhörde dig. Och jag vill att du påminner dig själv om den dagen. Påminna ständigt dig själv om den dagen. För att Jesus, han gav sitt liv för oss för att vi nu ska leva för honom, säger Bibeln. Och jag vill avslutningsvis bara läsa från Jesaja. Kan du bara ta fram den? Det är en av de citaten som jag älskar, denna citaten från Jesaja. Vad Jesus gjorde för oss. Det står från Jesaja 53, vers 4-7. Men det var våra sjukdomar han bar. Våra smärtor tog han på sig. Medan vi såg honom som hemsökt. Slagen av Gud och pinad. Han blev genomborrad för våra brott. Slagen för våra synder. Straffet blev lagt på honom för att vi skulle få fri. Och genom hans sår är vi helade. Amen. Vi gick alla vilse som får. Var och en gick sin egen väg. Men all vår skuld lade Herren på honom. Han blev misshandlad, men han ödmjukade sig och öppnade inte sin mun. Som ett lamm som förs bort för att slaktas. Som ett får som är tyst inför dem som klipper det. Så öppnade han inte sin mun. Kära syskon, det var precis detta Jesus gjorde för mig och dig. Låt oss minnas det. Låt oss leva i tacksamhet till Gud. Låt oss tacka honom för det han har gjort i våra liv. Det är så lätt hänt att vi glömmer vad han har gjort i våra liv. Tackar vi honom ständigt om vi har blivit befriade, om vi idag vandrar med Gud. Tackar vi honom för allt han har fört oss utifrån. Droger, spelmissbruk, våld, vad vi än har gått igenom. Tackar vi honom. Har vi ett tacksamt hjärta? För ingenting han har gjort för oss har varit förgäves. Och att du finns kvar idag här på jorden är för att Gud inte är klar med dig. Gud har fortfarande ett syfte och en plan för dig. Annars hade du varit hos Jesus. Han är inte klar med dig. Han har något mer för dig. Det spelar ingen roll hur svag du känner dig. Eller brusten. Det spelar ingen roll. Den heliga ande har tillräckligt mycket kraft och helighet för att ge dig ett nytt liv och få dig att börja om på nytt idag. Amen.